och startbilen lämnar fältet. Inifrån ett Ready to Run HC, tre Kilimanjaro Face, här kommer fyra Bottnas Lady. Det var galopp i inledningen för sex Kardashian. Galoppar hon även för två Charma. Ur den första svängen fyra Bottnas Lady i ledningen. Här på utsidan nummer ett Ready to Run HC via spåren även nummer 7 Arctic Angel. Ett Ready to Run HC. Diskvalificerad häst nummer 2, Charma Victor Roslev. Häst nummer 2, diskvalificerad. 500 meter, kilometer 09,6. För nummer 1, Ready to Run HC som leder. 3 Kilimanjaro Face i andra utvändigt. Tredje utvändigt för 5 Elegance Silvio. Sedan längre ner i tredje spår 12 Ohara Boko. Där finns i andra spår som 4, 10 Unica SLM. Samtidigt som ledande nummer 1, Ready to Run HC, kommer till varvet på 13,0. Får nu strax utvändigt sig 12 Ohara Boko. Där på innerspår även 9 Melby Melon, 8 La Yuka. Sist i andra spår 11 One Night in Paris. Vi är ute på slutrundan, mindre 900 meter till mål för ledande nummer 1, Ready to Run HC. Nummer 12 Ohara Boko på utsidan i tredje spår, 3 Kilimanjaro Face har med sig 5 Elegant Silvio, 10 Unica SLM. Samtidigt som ledande nummer 1, Ready to Run HC, kommer till 1500 meter, kilometer 13,9. För nummer 1, Ready to Run HC som strax ges in i slutsvängen. Har utvändigt nummer 3 Kilimanjaro Face som har landat först i andra spår. Där bakom nummer 5 Elegance Silvio, 7 Arctic Angel. Mitt i slutkurvan strax ur den leder gör nummer 1 Ready to Run HC. 1 Ready to Run HC på utsidan, 3 Kilimanjaro Face provar det tredje, gör nu nummer 5 Elegance Silvio. 1 Ready to Run HC på utsidan, 3 Kilimanjaro Face där bakom i ryggen nummer 4 Bottnas Lady. Men sista biten emot mål så är det grepp för 1 Ready to Run HC.